Fortfarande ingen lösning på spegelvänt. Jag ska se ifall jag hörs. Jag ska se om micken är på. Och hjälp! Jag hade inte stängt av ljudet. Välkommen Stefan och Barbara. Jag ska hoppa över reklamen på min. Så! Välkomna! Nu har ännu en vecka gått. Hej Fatima, välkommen! Jag ska vända på den här så att jag blir rätt vänd. Så! Nu ska vi se. Nu är jag rätt vänd och jag hoppas att ni hör mig. Och Kristin är här och Samantha. Så välkomna. Idag så är och exdrti. Välkommen. Jag vet inte om jag sa det där rätt någonstans. Idag är jag glad. Det har varit en fantastisk helg. Välkommen Estella. Ja, och Justina, välkommen. För det första så är det strålande sol från en klarblå himmel. Välkommen Edik, Svetlana och Inga-Maria och hej med rosen. Jag är lite dålig på att läsa kyrilliska. Asiab, välkommen. Ni är så välkomna. Ja, jag har haft en bra vecka, har jag. Jag ska göra så där. Har ni haft en bra vecka? Isaiah säger att det är fint väder i Stockholm. Jag undrar om det är fint väder i hela Sverige. Hur är vädret i Tyskland och Frankrike och Italien? Är det fint väder där också? Välkommen Ako och Emi och Gisela och Nadesta. Vad roligt att se er. Så fantastiskt. Ja, varför har det varit en bra vecka? Ja, jag har träffat min son i Östersund 3 gånger. Mervat, välkommen. Och Joannis och Inga-Maria och Svetlana har ett fint väder i Tyskland. Ja, det är fantastiskt. Jag ska faktiskt gå ut en stund, ska ni få se vad fint det är. I onsdags så åkte vi till Östersund. Alla lärare på gymnasiet i Järpen. Vi åkte till Östersund och så träffade vi alla lärare där. Språklärare. Och det var en fantastisk dag. Och så träffade jag min son lite granna. Hej Emily! Ja, och sen så på torsdagen så åkte jag in till Östersund igen. För att då hade jag utvecklingssamtal med Jonathan på Argentinskolan som han går på i Östersund, gymnasium. Och sen på fredagen åkte jag till Östersund igen. Därför att då skulle jag plugga med Jonathan. Jag skulle plugga svenska. Han ska ha svensk grammatik och prov på det. Och sen så var det även svenska att skriva. Så då åkte jag in till Östersund igen. Och då åt jag ute med mina 2 söner. Så jag åt på Barbecue Garden i Östersund. Där det är en buffé med asiatisk mat. Fantastiskt gott. Och jag tycker att det är en enorm lyx att få umgås med sina barn och gå ut och äta och sitta och prata och ha det trevligt.
Claudia är här och Viktor är här. Viktor tror inte att gå ut utan att täckningen försvinner. Ja, jag har faktiskt gjort så här nu att jag tar bort wifi när jag spelar in. Så att det inte blir störningar. Det blir så stökigt då. Mitt kontor är en ganska lång bit ifrån routern. Så att det kanske är lite dålig täckning på mitt kontor. Ja, nu är det är lite kallt i Åkersberga. Ja, det är jättetrevligt att träffa sina barn 3 dagar i rad. Det är en ynnest. Ynnest, det kanske är ett svårt ord att få träffa sina barn. Men det är 22 mil tur och retur till Östersund. 220 kilometer. Så på 3 dagar åkte jag 66 mil. 660 kilometer. Det var det värt. När jag sitter i bilen så lyssnar jag ofta på bok. Så jag har lyssnat på mycket böcker den här veckan. Hej Anna, välkommen. Vet inte om jag har missat och sagt välkommen. Lana, välkommen. Bor i Linköping. Det är säkert sol i Linköping också. Det är ganska roligt. I Sverige så heter många städer Köping. Alltså Linköping, Jönköping, Enköping. Och jag kommer ifrån Köping bara. Och då brukar många fråga. Är det Linköping eller Jön eller En? Nej, det är bara Köping. Ja. Jag har träffat Jonathan 3 gånger den här veckan. Och sen kom Johannes hit i lördags. Alltså igår. Därför att han skulle spela. Johannes, han som snart fyller 30 år. Han spelar i 2 olika band. Han är musiker. Fast bara på fritiden. Inte heltid. Och han är med i ett afterski-band. De heter så här. Så kan ni söka. Så här heter deras band. Trio Comp All Stars. Så man kan faktiskt söka på YouTube och sen kan man se det bandet. De spelade på en afterski i Åre. Och det var fullt med folk. Alla hoppade och hoppade och sjöng och hoppade. Och kanske vissa drack för mycket öl. Så några blev lite mer vingliga på fötterna. Ja, men det var jätteroligt. De spelade i 1 timme och 30 minuter. Och jag tittade och var en väldigt stolt mamma. De är jätteduktiga. Välkommen Daniel. Välkommen Sabba. Och välkommen PPODD. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttala just det. För alla er som är nya. Man vet inte om det här är första gången som ni är och tittar på mig när jag har språkfika. Ni är 57 stycken nu. Hur många av er är här för första gången? Ungefär för 1 år sedan så tänkte jag att jag skulle börja med live. Och Anastasia, hon gör språkpromenader. Men hon bor ju mitt i ett område där det finns många ställen att göra språkpromenader varje vecka. Jag bor i en by med 1000 invånare. Det är samma gata hela tiden. Ibland gör jag språkpromenader. Och så tänkte jag,
ja men vad kan jag göra? Och då tänkte jag att ja, men fika är jag bra på. Så jag har min kopp te här och så pratar jag om sådana saker som man pratar om på en fika. Vad man har gjort under veckan, vad man ska göra, vad man är glad för. Jag pratar aldrig världspolitik eller ekonomi, för det gör så många andra. Så jag försöker fokusera på vardagliga saker som man pratar om på fika. Oj, gör inte Anastasia språkpromenader längre? Okej. Välkommen Mohammed och Ravnar. Vad gör Anastasia då? Jag har inte tittat på hennes kanal på ganska länge. Hon har i alla fall fått 100 000 prenumeranter och då får man en liten blankett ifrån YouTube. Jag är inte där än. Jag har 74 000 prenumeranter. Om 5-6 år kanske jag är där. Ja, på fika så pratar man om olika saker. Oj, Anastasia har mycket stress. Det är inget bra. Jag är i stort sett aldrig stressad. Det är för att jag har ett mantra. Ett mantra, det är saker som man säger till sig själv. Och då säger jag ofta så här. Jag har all tid i världen, men jag kan bara göra en sak åt gången. Vi har egentligen väldigt mycket tid. Men om man tänker på just den saken man gör och inte på alla saker man inte gör, då blir man inte lika stressad. Och då ska vi se, hon tar en paus. Oj, hon ska ta hand om sin hälsa. Jag ska faktiskt ringa till Anastasia. Jag har hennes telefonnummer och vi har gjort en film ihop en gång. Men hon har gjort så otroligt många språkpromenader. Så ni kan säkert gå tillbaka och titta på hennes tidigare språkpromenader. Ungefär som man kan göra med mina fika. Jag pratar om olika saker varje gång. Ja, så igår så var jag på afterski och tittade när min son spelade. Det var fantastiskt roligt. Och det var så mycket folk. Det var knökfullt. Och ja, det var solen sken från en klarblå himmel. Och alla människor var alldeles rödrosiga på kinderna. Eftersom de hade varit i solen hela dagen. Det var fantastiskt roligt. Och sen en annan rolig sak i veckan. Min man Thomas är adopterad. Han är född 1963. Och på 60-talet i Sverige så fanns det många barnhem. Det var många kvinnor som blev gravida. Det fanns inga preventivmedel. Och ibland kunde de inte ta hand om barnen. Så min man var på ett barnhem. Och sen fick han ju en familj som hämtade honom. Men för 10 år sedan så letade vi reda på hans biologiska familj. Det var spännande. Vi var jättenervösa. Man vet ju inte. Man har ingen aning. Och nu ska vi se vad ni skriver. Hej, välkommen Lubov. Och min son spelar musik. Han spelar bas. Så min son, eller vad säger jag, min man, hans pappa dog, alltså hans pappa som när han blev adopterad dog när han bara var 10 år i cancer. Och hans mamma dog när han var 31 år. Så han hade inga syskon eller mamma och pappa kvar när jag träffade honom.
Och sen för 10 år sedan så letade vi reda på hans familj. Och han har 2 systrar, en helsyster och en halvsyster. Och sen så har han en mamma kvar. Och nu var hans halvsyster med man här uppe och åkte skidor. Och vi har träffat dem flera gånger per vecka. Och igår bjöd jag på middag. Och idag kom de hit och åt och fikade med oss i solen. Visst är det förunderligt? Välkommen Biljana. Så jag har träffat min yngste son som fyller 18 år 11 april. Jag har träffat min äldste son som fyller 30 den 13 juni. Och sen så har vi träffat Thomas halvsyster med man. Och sen var även Zacharias här, så då fick jag träffa mitt barnbarn. Kan det bli mycket bättre än att få träffa nästan hela sin familj? Så det har varit en fantastisk vecka. Jag känner mig glad ända in i själen. Köping betyder väl liten handelsplats eller liten... Jag tror att Viktor slog upp det en gång. Kommer du ihåg Viktor vad Köping betyder? Ja, förunderligt är ett ord på svenska. Det finns en författare som har skrivit, det är vidunderlig också. Förunderlig, vidunderlig. Jag tycker om de orden. Carl Johan Wallgren tror jag han heter. Han har skrivit